varje sida i den här kvadraten har längden x. Och det betyder att vi vet inte hur lång längden är, men varje längd är ju x. Och det gör att vi vet att det är en kvadrat, för varje sida är lika lång. Om vi ska skriva ett uttryck för den här omkretsen, för vi kan ju inte räkna ut hur stor omkretsen är om vi inte vet hur lång den här sträckan är, som vi kallar för x. Men vi kan skriva ett uttryck för omkretsen, och då skriver vi så här. Då räknar vi ihop alla, precis som vanligt. Den sidan plus den sidan plus den sidan plus den sidan. Alltså x plus x plus x plus x. Och det är ju samma sak som 4 gånger x. Vi kan välja att skriva på vilket sätt vi vill. Men 4 gånger x är lite enklare att skriva än att skriva på det där sättet. Så 4 gånger x, det är ett uttryck för omkretsen. Och om vi tar den här rektangeln, så får vi veta också här att ena sidan, den korta sidan, är x. Den långa sidan är 3 gånger x. Så vi vet alltså att långa sidan är 3 gånger så lång som korta sidan. Om vi då ska lägga ihop allt det här, alltså 3 gånger x, den sidan, plus x, plus 3 gånger x, och plus x, så får vi ju omkretsen. Och då är det ju alltså 3x på varje sån sida och 1x på varje kort sida. Och det blir ju sammanlagt 8 stycken x, va? 3 stycken x plus 1x plus 3 stycken x plus 1x. Det blir 8x sammanlagt. Eller 8 gånger x kan vi skriva. Det betyder 8 stycken x. Det är alltså omkretsen på den här rektangeln. Eller ett uttryck för omkretsen, ska jag säga. För omkretsen vet vi inte. Vi tar den här triangeln och så ska vi ta och räkna ut, eller skriva ett uttryck för omkretsen här också. Så skriver det ett uttryck för omkretsen. Det är alltså inte omkretsen vi räknar ut, för vi vet ju inte hur lång varje sida är. Men vi vet att den där är 3 gånger a, 5 gånger a, 4 gånger a. Och då är ju omkretsen, ett uttryck för omkretsen, den sidan plus den sidan plus den sidan. Precis som när vi räknar omkretsar på andra trianglar, när vi har, vet precis vad varje sida är. Så vi räknar på samma sätt. 3 gånger a plus 5 gånger a plus 4 gånger a. Alltså 5 stycken a kan man tänka när det står 5 gånger a. 3 stycken a och 4 stycken a. Och 5 stycken a plus 3 stycken a plus 4 stycken a. Det är ju 12 stycken a. Alltså 12 gånger a. Då har vi ett uttryck för omkretsen. Ja, vad har vi nu för nytta av det här, kan man ju undra. Jo, om vi får veta hur stort a är. Om vi får veta ett värde på a. Och då talar jag om här att a i det här fallet är lika med 2 cm. Jag skriver inte ut enheten här, för det krånglar till lite när vi ska räkna ut det. Men a är 2 cm. Och då när jag vill räkna ut hela omkretsen på den här, så har jag ju redan räknat ut att 12 stycken a är det ju sammanlagt. Alltså omkretsen, den är ju lika med 12 gånger a. Det hade vi räknat ut innan, att uttrycket var för det. Och sen nu när vi vet att a är 2 cm, då kan vi byta ut a mot en 2 bara. 12 gånger 2, alltså 24. Så 24 cm är omkretsen. Och det vet vi, som vi visste nu att a var 2. Vi tittar tillbaka också på den första figuren vi hade. Kvadraten och rektangeln. Om vi börjar med kvadraten, så talar jag om nu att x är lika med 3. Alltså 3 cm motsvarar x. Alltså en sida är 3 cm. Då kan vi ju direkt se det, eftersom det är ett ganska lätt exempel, att det blir 3 plus 3 plus 3 plus 3 om vi ska räkna ut omkretsen. Alltså borde den bli 12 cm omkretsen runt här. Men vi använder det vi har kommit fram till innan här. Att uttrycket är 4 gånger x. Och då byter jag bara ut x mot en 3, eftersom jag visste nu att x var 3. Alltså 4 gånger 3, 12 cm. Så 12 cm är omkretsen på den.
Vi tittar på den här rektangeln. Samma sak här. Att x var ju lika med 3. Och då kan vi räkna ut att omkretsen, den är lika med 8 gånger x. Alltså 8 gånger 3. Eftersom x var 3 så byter vi ut x mot en 3. 8 gånger 3 är 24. Alltså 24 cm i omkretsen runt hela här.